producerar DJI Ronin SE, vår senaste och bästa gimbal. Med en kompakt design, stadigt batterigrepp, knappar som är enkla att nå och den lätta vikten på endast 1,1 kilo kan du enkelt manövrera den och få med den på ditt nästa äventyr. Utrustad med en treaxlig stabilisering, designad för kompakt och spegellösa kameror, kan du ansträngningslöst få till de mjuka videosekvenserna. Med Active Track kan du nu med hjälp av din telefon följa en person i rörelse. Gimbalen kan även panorera obegränsat och ha möjlighet till 360 graders roll. DJI Ronin SE för att få till de bilder du vill ha.